Hej igen! Då är det dags att fortsätta vårt Back Me solo. Och nu är det på gång. Du ska våra vänner Woodwick och de andra dra sig iväg. Så är det. Och det tar ungefär 3 timmar att ta sig dit. Det vet ju Woodwick sedan tidigare. Och det har ju faktiskt varit där. Och en timme innan så dyker det upp en grå kulle över den norra horisonten. Det är huvudet på ett enormt stendjur som sticker upp ovanför svajande gräs. Ja, det är självklart Lejonslottet. En 3 meter hög yttre mur sträcker sig runt basen av slottet. Vi ska se om jag kan få fram den bilden. 85 meter runt basen. Då vet vi det. 6 meter höga torn finns i muren som kantas av en torr vallgrav. Det är det här mörka partiet. Det är torrt, så det är ingen fara. Lejonslottet själv vilar på en 6 meter hög kulle inom den yttre muren. Lejonhuvudet reser sig cirka 20 meter över kullen. Dess rytande mun är vänd åt väster. Det där visste vi också innan. Så det var ju inget nytt. Sådär. Men är det så här att vi har ju då en dvärg med oss. Och den där dvärgen är ju kunnig i att titta och läsa av. Så när han ser så långt han nu får komma. Så ser han givetvis stora hål i taket. Precis ovanför ingången. Här är alltså 2 stycken dörrar. Här innanför. Ungefär här. Och innanför där är det hål i taket. Så han gissar ju då givetvis att de skickar ner stenar eller någonting där. Och frågan är om försvaret rent av är, ja, magiskt redo. Det vet man inte. Nu kan ju inte dvärgen komma närmare. Inte heller Woody kan komma närmare, så Chi och Woody de får vänta. Man fortsätter att gå runt och kikar vad som finns. Nu ska jag ta och slå för vandrande. Nej. Vi kan sätta hela gruppen som den där istället. Det blir lite lättare. Och här finns det då ett torn. Och här är samma sak igen. Fast här är det lite lättare för en dvärg med infrasyn att se upp igenom där. Han tittar. Vi ska titta. Åh, det är något. Inga vandrande monster här heller. Och mycket riktigt. Det är även här försvar. Jag menar, det är ganska självklart. Vill man inte att folk ska komma in. Så är det ju ingen mening heller att ha något annat än försvar. Det finns bara 2 ingångar. Chi, som duktig dvärg, räknar ut att den där gången går säkert runt så här, precis som den gör. Och att ingången här borta säkert också är försvarad. Det tyder på att det här måste vara den, ska vi säga, svagaste länken. Och det passar ju bra. Då kanske det är där man ska ta sig in. Men man kan ju inte ge sig in hur som helst. Eftersom det finns en barriär. Då föreslår man så här. Det är faktiskt Lumi, alven, som föreslår det här. Att om han ställer sig med benen isär så att det bildas en tunnel. Om han står precis där barriären är och han bildar en tunnel så kanske då de här andra 2 kan krypa förbi barriären. Vilket ju kanske vore bra. Barriären ligger ju precis här innan tornet. Det skulle betyda att de kommer in i tornet i så fall. Det är 2 dörrar där innanför, men de är lite öppna. Det kan ni se här.
Så det kanske skulle kunna gå. Chi gör ett försök. Sexa, vad ska vi tolka det som? Lyckas eller misslyckas? Vill inte, kan vi säga. Vi tar ett rött kort. Nej, det gjorde vi inte. Vi tog ett svart. Ja, men då så. Rött kort betyder ju stopp. Svart kort betyder kommer in. Det betyder att Chi kommer nu igenom här, förbi barriären. Och kan då komma innanför här. Men då är det så illa att här är det också stenar och sånt som faller. Och han måste alltså då slå räddningsslag mot. Ska se vad jag har hittat på här, för det är ju jag som har lagt till det här, antar jag. Var befinner vi oss då? Vi befinner oss där, va? Räddningsslag mot trollspö. Chi mot trollspö. Jag måste ha ett öga på min kamera också, för den vill inte som jag vill. Det är 8. Stämmer det verkligen? 8. För... vad har jag den då? Jag har massor med dödspump. Har jag 8. Men, sen har han ju också plus 1. Det ser inte ni. Men han har också plus 1 i visdom. Vilket gör att han får lägga till plus 1 på tärningen. Så 8 ska han slå, eller högre. Och det gör man med en 20-sidig tärning. Inga problem, 16. Så han slapp undan. Och hade han sprungit, då hade han klarat sig. Så. Nu när vi vet att de här, att man kan komma igenom och komma in, så gör bägge magikerna så att de ställer sig tillsammans och skapar en båge för att få in våran Paolo. Och han får då tipset och rådet utav dvärgen Chi att spring, vad du än gör, spring. Han kommer igenom, han kommer in, han springer. Och nu är det trångt. Nu är det mycket trångt. Hur trångt är det egentligen? För jag har en helt annan karta. Så det är därför jag vet. Det är bara 1,5 meter brett här. Det är inte mycket. Så, och det brukar betyda att det går inte att passera förbi varandra. Hur ska de här två nu komma in då? Det var bara en i taget som fick komma in. Ja, Marcelina springer in och springer igenom, klarar sig bra. Nu är det alltså 3 stycken, varav 2 inte är det de ska vara. Och finns fortfarande ingen barriär. Känns inte som att det blir stoppat. Så givetvis passar ju också våran alv på att springa igenom. Nu ska jag ta och slå en tabell, här står det. En T12, åh herregud, har jag någon T12 i farten här? En T12, ja det är det. Slå T12 plus 9. De möter nämligen ett monster här. Oj, 21. 21. Ja, det var ju roligt. 7 år sedan. Och det är typiskt. Det är de enda som jag inte hade några tokens för. Det kan man ju ge sig på. 7 orcher. Nu är det ju så att orcherna kan ju bara slås en och en. Vi kan inte byta plats, någon av oss. Och det betyder att stackars Chi får helt enkelt ta hand om dem allt eftersom. Men, nu är det ju det här med överraskning. Och framförallt vill jag veta av hur de reagerar. Och det har jag på en särskild lapp. Ingen blir överraskad. Jag tror det är 1 eller 2, va? Herregud. Ja, måste vi leta upp de reglerna också. Det är ju precis därför som jag vill spela där. För min ihågkomst om reglerna är inte precis de bästa.
överraskning. Jag var inte med där. Då får jag titta på nästa. Jag får kolla min kamera också. Ja, han håller på fortfarande. Überraschung 58. En sexsidig tärning, ett eller två. Och det kan vara att bägge två blir överraskade. Vilket de ju inte blir. Nu är frågan. De här stackars orgerna har ju då hamnat här inne av någon anledning. De kanske kan lejonslottets nedre regioner betydligt bättre än vad vi kan i alla fall. Till att börja med. Så frågan är, hur reagerar de då? Och nu ska vi se om jag hittar reaktionstabellen. Den vill jag minnas jag har i 22. Den här boken. Jag har den även på en liten lapp, men den lappen hänger så långt bort så det finns inte. Så det är 12-sidiga tärningar. Eller 2-6-sidiga tärningar. 9. Antagligen vänlig, slå igen. Ja, stackars Chi har ju ingen större lust att slåss mot 7 stycken orcher. De går sin väg. Okej, okay. Då vet vi det. Nu ska jag ta och notera detta. 7 orcher går sin väg. Det betyder att vi kanske stöter på dem i något senare sammanhang. Man vet aldrig. Så är det ju. Då ska vi se. Nu har jag en egen karta som sagt här. Då har det gått ytterligare en tur. Två turer, tre turer. Har det snart gått, det har gått en halvtimme. Sådär. Ska jag bara försöka hålla undan mina kartor. Och texten ska jag ha framme så att jag ser. Jag har så mycket saker plus mikrofonen. Det är lite för mycket. Okej, okay. Då ska vi se. Den svansen som vi befinner oss i, det har jag gett numret 19. 19 har jag gett det. Vi ska också försöka ta reda på var våran alpell är någonstans. För vi vill ju veta om vi ska rädda honom. Helt enkelt. Turgund, va? Vad han heter. Oj, nu är det. Turgund. Alpell. Och då har jag bestämt följande. En siffra plus en 20 tror jag hade räknat med. Bara för talsiffra, vet ni? Ja, så får det bli. Då slår jag den nu och då slår jag den med fiendetärningen. Så, då vet jag var han är någonstans. Skriver jag det? För jag har ju mitt rums, mina rumsnummer. Det säger ju inte Erik Jotta, eller hur? Så är det ju. Så. Vi befinner oss alltså då i svansen så att säga. Svanstunneln är 1,5 meter bred, 3 meter hög och är 16,5 meter lång. Och när man kommer runt här så är gallret uppe. Och man kan gå vidare till den här ytan. Men då går man ju förbi en massa dörrar. Och det ser ni ju, de är inte ens utritade här. Vad är det innanför de här dörrarna? Nu är det så att jag vill inte rita med den här smala pennan. För jag vet att det blir ingenting. När jag tar en liten grövre blyertspenna istället. Och nu är frågan här. Hur vi ska besluta oss. Och vilken ordning vi ska gå i. Och så vidare. Jag föreslår ju förstås att våra magiker ska ju försöka vara i skydd så mycket som möjligt. Det är ju så här att våran präst har 6 kroppspoäng. Våran dvärg har 8. Magiken har 4 och alven har 6. Det är vad vi har. Vi är nybörjare.
Och normalt sett så är det ju, man vill ju gå hem och vila, gå hem och vila hela tiden så fort man får en skada. Nu har vi en läkelixir. Och det är alltid något, för det kan hjälpa tillbaka en T6 plus 1. Och det är alltid bra. Okej, här har man alltså då över hela den här. Då kan man gå in här. Att gå förbi dörrarna däremot är ju inte någon höjdare. Och om jag minns rätt så är våran dvärg duktig på att lyssna. Så den han ställer så här. Nu är ju orcherna här någonstans och chattrar också. Vart de nu tog vägen. Det såg vi ju inte. De bara försvann. Och lyssna är väl ett av de tvåa så hör han någonting. Nej, han hör ingenting. Och då är frågan, ska man ju våga öppna en dörr? Och det som Wizard Deadloss gör, det är att han anser att öppnar du dörren stiger du in automatiskt, så är det färdigt. Du har ingenting att välja på. Men jag gör inte riktigt så, utan vi tittar bara in. Ska vi se. Ja, just det. Det här är ett matförråd. Det är cirka 3,5. Det är dit är det. Jag vet inte om det går att se ordentligt. Där var det i alla fall stopp. Och det är inte mycket mer, och vi ska också slå för vandrande monster. Och det kommer någon. Då kan jag ju bara gissa att medan de är här inne, de är ju inte här inne allihopa. Så vi kan väl skicka in magiken där i alla fall, så har vi i alla fall någonting. Då kommer det härifrån, och vad är det som kommer då? En T12 plus 6 står det. Då slår vi det. T12 plus 6. Vad har jag gjort av den nu då? Det ligger förstås under alla regler. Varför inte? Oh! Här kommer det två pantrar. Och nu är det så här illa ställt, förstår ni. Att de här brickorna är gjorda för den här. Och det betyder att jag till nästa gång kommer att rita ut korridoren och det här. Och därmed så får ni vänta en vecka helt enkelt. Så får vi se. De här tokens förresten, det är ett annat spel som det tillhör egentligen. Men som jag då har hämtat hem lite saker från internet. Och det ska vara två svarta pansar. Så, då tackar jag för det här lördagen. Och det ser spännande ut redan, tycker ju förstås jag. Sköt om er, så ses vi nästa lördag. Hej då!